Varmt välkomna till rapportkommentarer direkt. Surgical Science har släppt sin rapport för andra kvartalet och med mig i studion har jag Gisli Hennemark för att prata lite grann om rapporten. Välkommen hit. Tack så mycket. Jag tänkte att vi börjar direkt med siffrorna och där visade ni en nettoomsättning som steg med 28% och ert rörelseresultat vände till plus och noterade 0,8 miljoner kronor. Vad har du att säga om siffrorna för det här kvartalet? Vi tycker att det var ett bra kvartal givet omständigheterna. När vi stod där i slutet på Q1 och blickade in i Q2 så var osäkerheten väldigt stor. Men utfallet är vi nöjda med. Det var starkare än vad vi hade förväntat. Sen var det ju då att, så att säga, Educational Products fick ju den större smällen. Men kunderna fortsätter trots allt att köpa. Så det är inte noll. Och Industry OEM, jämförbara enheter, gick ju faktiskt så att säga, i de här tiderna då, bara ner med lite drygt 10%. Så att, vi är ändå glada över Q2. Kul att höra. Och någonting som har präglat de flesta rapporterna det här kvartalet är ju faktiskt corona och pandemin som vi nu genomgår. Så jag tänkte att vi skulle prata lite grann om det. Och är det något som du har förvånats över hur er verksamhet har påverkats under pandemin? Jag tror att... Ja, man blickar ju alltid tillbaka och ska man försöka tänka på vad tänkte man när man gick in i det här. Men jag är absolut förvånad över hur otroligt snabbt ändå människor har anpassat sig. Tänk bara hur naturligt det är att ha videomöten nu. Vilket inte alls var för bara 3-4 månader sedan. Och sen är jag då som sagt var glad över att kunderna ändå fortsätter att köpa. Och där kan jag ändå känna att... Ett bolag som Surgical Science som har ett långt track record, ett starkt brand name, väldigt mycket kontakter. Vi är top of mind. Så att i en sån här pandemi så någonstans så tror jag lite på andra sidan att de starkare kommer att komma ut starkare och de svagare kommer att komma ut svagare eller kanske till och med slås ut. Mm. Och vi är definitivt till gruppen de starka. Ja, det är kul att höra. Ja, så känner jag. Ja. Och ni har ju ett globalt verksamt bolag. Ja. Så vi skulle prata om de olika marknaderna. För att Asien gick ju ändå först in i den här pandemin och påverkades före exempelvis USA och Europa. Har ni sett någon skillnad i återhämtningen på de här olika marknaderna? Ja, men det har vi absolut gjort. Och det kommenterar vi lite också i rapporten att vi upplever att aktivitetsnivån i Asien definitivt har satt igång under Q2. Och när man pratar aktivitetsnivå så är det kongresser, sker även om mycket mindre skala, men även upphandlingar och sånt. Sen har vi kanske inte det slagit igenom i omsättningen och försäljningen än. Vi hade faktiskt omsättning på bara drygt 500 000 i Asien under Q2 2020. Medan förra året, 2019, samma period, så låg det på över 5 miljoner. Men där ser vi att vi kommer att få försäljning i Q3 från Asien. Sen gick USA väldigt dåligt. Där blev det hårda nedstängningar av universitetssjukhusen och simuleringscentras som vi säljer till. Medan Europa faktiskt gick betydligt bättre än förväntat. Och sen som sagt var då den stora... för oss glädjande nyheten, även om man inte får dra för stora växlar bara på en kort period, det är att Industry OEM, det vill säga medicinteknikbolagen som licensierar våran mjukvara, där fortsatte det att säljas väldigt bra. Det var som sagt var en väldigt liten nedgång på jämförbara enheter. Så man kan ändå säga att det finns ljus i tunneln, det är inte helt becksvart, eller hur? Det är inte becksvart, det är det inte. Sen tror jag att osäkerheten den är ju fortsatt stor. Hur kommer det här att påverka då i Q3 och Q4, så att säga resten av året? Och då blir det väldigt många sådana här å ena sidan och andra sidan resonemang. Ta liksom operationer. Mm. Det är fruktansvärt. Man har ju bara dragit ner på operationer. Och då har du ju också såna här ST-läkare eller resident som det kallas utomlands, alltså kirurgen under utbildning, som plötsligt inte har kunnat praktisera. De får inte vara på operationssalen. Simcentrarna är stängda. Och sen går ju sjukhusen, framförallt de privatägda,
dåligt ekonomiskt. Men å andra sidan, här finns en stor vårdskuld. Man ifrågasätter hur man bedriver utbildning. Varför ska man ens vara inne i operationsrummet och hålla på med utbildning? Precis som med videokonferenser. Plötsligt så ser man att det går att göra saker och ting på ett bättre sätt. Mm. Så det är svårt att se hur det här påverkar på kort sikt. Det blir mycket å ena sidan och å andra sidan. Mm. Långsiktigt är vi däremot väldigt trygga i vårt ledarskap teknologiskt och i det vi har att erbjuda våra kunder. Mm. Vi blickar tillbaka på kvartalet igen. Mm. Kan du nämna några händelser som har varit extra viktiga för er under kvartalet? Nej, egentligen inte mer än så att säga business as usual. I början handlar det väldigt mycket om att säkerställa en säker arbetsplats för anställda, kunna serva kunder, vara helt på det klara med materialförsörjning till våra simulatorer. Och sen att fortsätta jobba med våra medicinteknikkunder. Och där är väl också en effekt av pandemin är att nyckelpersoner på de här stora medicinteknikbolagen faktiskt har fått mer tid i sin kalender. Mm. Eftersom den här kongressen man skulle åka på, som det var 4 dagar blockerat i kalendern. De dagarna är ju plötsligt rena. Det gör att vi har större möjlighet att komma till tals och prata med de personer som vi behöver prata med. Och man har också ett fokus på post-covid-19. Och då jobbar man mycket med sina produkter. Och där har vi någonting att erbjuda. Mm. Vi går in lite grann på era mål. Mm. Och då tänkte jag att vi ska prata om tillväxtmålen för educational products. För i förra rapporten så meddelade ni att man inte kan förvänta sig att ni kommer uppnå det målet om 15% under 2020. Är det någonting som har ändrats där eller ser utsikterna likadana ut nu? Nej, utan vi har inte kommenterat det. Om det skulle ändras, den kommentaren, så kommer vi att tydligt säga det. Vilket vi inte har gjort. Nej. Så det gäller fortfarande. Mm. Och det är ju som sagt var stor osäkerhet då, men det är den bedömningen vi gör. Ja, absolut. Och era andra långsiktiga mål, exempelvis att ni vill nå en omsättning om 400 miljoner kronor 2024, också kvarstår, eller något som har hänt på den fronten? Nej, våra långsiktiga mål kvarstår. Mm. Det gör de. Inom robotkirurgi så är det fortfarande bara ungefär 2% av de ingrepp som kan göras med robotkirurgi, som görs med robotkirurgi. Det finns en otrolig tillväxt framöver och vi är leverantör. Vår mjukvara är inbäddad i medicinteknikbolagens då produkter, i de här robottillverkarnas produkter. Sen är det självklart så att, vilket vi sa redan när vi lanserade målen och satte våra nya mål, så det är väldigt svårt att säga, kommer vi att nå målen 2024 eller blir det ett år senare eller blir det ett år tidigare? Och det är klart att covid-19 har ju allt annat lika, så är det negativt. Mm. Men vi har inte än så länge funnit anledning att revidera våra mål till 2024. Nej. Mm. Om vi då blickar nu under hösten, vad ska ni fokusera på nu i höst? Vi ska fokusera på att fortsätta bygga världens bästa simulering för kirurger. Vi investerar mycket i våran mjukvara. Vi har till exempel inte gjort några permitteringar eller liknande. Det ser man ju annars vanligt bolag att man så att säga sänker sina kostnader. Vi ska fortsätta jobba med robotkirurgitillverkarna, både existerande kunder för att utöka om möjligt det vi levererar till dem och deras kunder och patienter. Vi ska fokusera på nya kunder inom robotkirurgi och även inom övriga terapiområden då, eller nischer inom industry OEM som vi kallar det i affärsområdet. Och vi fortsätter att ha strategin att använda vår noterade miljö för att kunna göra förvärv. Och det är också ett arbete där vi har en plan, vi jobbar efter den planen. Och jag tror att allt annat lika så pandemin också gör att en del bolag som kanske inte har väldigt stabila ägarbaser som vi tycker vi har, blir mer intresserade av att hitta olika sätt att gå ihop med andra bolag helt enkelt. Mm. Och där går vi ur också nu Q2 med en i princip intakt kassa. Så att det känns väldigt bra. Vi har ju en kassa på strax under 70 miljoner, vilket är mycket för oss som bolag. Mm. Absolut. Ja, det ska bli spännande att följa er här under hösten. Och tack snälla för att du kom och gästade oss idag, så ses vi vid nästa kvartalsrapport. Jättebra, tack så mycket.